Så, på sen så slår jag. Lite till. Det var en rejäla slag. Hårt. Åka fast ett år. Det där blev bra. Och nu tycker jag vi greppar varsitt. Jag som är socionom och socialarbetare ska ju skåla i den här lilla här. Men stig fram och ja, Lasse kanske vill säga något också. Ja, alltså jag kan väl göra det innan vi börjar. Men det var väldigt fint talat, så jag ska inte prata om vetenskap.